Spel bort! Va? Det är gud.
redan av bollen är. Vi får komma snabbare över så att de kan vända in på dig. Ja. Fram, fram, fram. Det finns två där i. Är det för den där, ja? Ja. Det var fem ute. Ja.
Mattias, uppe! Come on, come on.
Thank you.
Jag ser till att grabbarna dricker sen i pausen. Oscar, var med på den längre!
Ja, mitt i matchen. Hej, hej. Ja, jag står och filmar här så. Ja. Ja, nu ska du. Ja, precis. Ja, ja, det kan jag. Ja, ja. Ja, det gör ju det. För Mickes farsa här, Peter, så jag kan skicka med honom där. Så. Ja. Ja, varsin boll där. Ja, fixa det så det. Bra det. Det står det 2-1 till oss här mot Sandviken. Där. Ja, bra här. Han halkar. Det går.